10, Emilia Jonsson. Nummer 12, Alicia Gustafsson. Nummer 13, Hanna Appelgren. Nummer 14, Olivia Halle. Nummer 18, Felicia Holmlund. Jury på coachas av Matt Edling och Jonas Lårsson. Och då är det dags för Valvik Basket som ställer upp med följande lag. Nummer 5, Sara Håkansson. Nummer 8, Hanna Stone. Nummer 10, Myre Silenius. Nummer 11, Klara Svanström. Nummer 12, Emelie Elarsson. Nummer 13, Thea Fischer. Nummer 14, Tova Sandell. Nummer 17, Elin Lindskog. Nummer 18, Hanna Blomdahl. Nummer 19, Mikaela Westblom. Nummer 21, Minette Sjögren. Och nummer 22, Alva Sell. Och vi bakar fortsatt av Kalle Håkansson. Ja, hallå och välkomna till Husqvarna sporthall. Mitt namn är Ali Tabrizi och jag är med mig Åke Berlin här. Vi har glädjen att kommentera matchen i Final Four, damer U15, där Alvik Basket möter Skuru. Åke? Ja. Det ska bli spännande. Jag pratade lite med coach Kalle Håkansson i Alvik som berättar att de är viktigt för dem, det är att försöka hålla fart i allting. De vill försöka få fram bollen och använda sin fart i anfallsspelet. Helst vill de också kliva upp högt upp och få lite press. Lyckas de inte med det så vill de försöka kontrollera Skuru och framförallt kontrollera den bästa spelaren i Skuru. Lite så var väl deras gameplan. Du pratade med coachen för Skuru. Ja, jag hade glädjen att fånga Mats Elfnings och Jonas Sörensson innan matchen. Deras prioritet kommer att vara skott på Alviks fart. De kommer att försöka ligga på helplan åtminstone för att dröja första passen. Och så småningom då spela ihop sig som ett lag för att stoppa Alviks starka drives. Så att, vi får se hur matchen utvecklar sig, men de har åtminstone en gameplan att falla tillbaka på. Ja, och det är ju final. Vet inte hur många sådana här stora finaler de har spelat, men det får se vilka som handskas bäst med och har ordning på sina nerver. Ja, Skuru är egentligen första gången de är i någon sån här större sammanhang. Så att det är ju lite att de behöver få ordning på sina nerver, för det är ett stort sammanhang för dem. Medan Alvik då traditionellt är mer representativ i de här sammanhangen. Ja. Så att det är väldigt spännande och det har ju gått jämnt till. Det är kul att se finalen här och följa. Du fick också reda på vad dagens domare heter. Ja, vi har domarpar här, två herrar. Hamadi Nefati och Sam Sirman Shahi. Okej. Då är det strax uppkast här. Vi har Alvik nummer 17, 21, 8 som startar. Vi har 13, 5, 9, 7 och 8. Uppkastet. Skuru vinner bollen. Och en drive här av nummer 6. Vi har lite tyst på banan nu, men vi har den första foulen, Kalle. Alviks boll från sida. Det är en bra cut av Alvik mot boll. Ja, nu var det första matchens första foul. Förra var steg 5.
Vi har straffkast. Albert nummer 14, Tova Saber, ska skjuta. Resulterar. Tova Saber får andra chans. Sätter en båda. Nu ska vi se. Det verkar som om Albert vill spela lite kontrollerande halvplansförsvar. Ja. Vi ska hålla ögonen på Skurus nummer 7. Bra spel. Alma Elsnitz. Som är lite ledande och har en ledande roll. Bra försvar av Skurus som styr bollen på topp. Vi har ett break här. Lugna ner tempot lite grann. Just där har vi Alma. Albits boll från Bejsla. Det är en bra start med bra lägen. Man har tagit kloka beslut. Trots att det är några missar så är det bra intensitet och bra beslut. Alvik med 10 sekunder kvar på skottklockan. 5 sekunder kvar, måste få iväg någonting och vi har en drive. Alvik. Där har vi ett uppkast och det är pilen visar åt Alviks boll. Det ska vara 14 kvar på skottklockan, ja, det är riktigt. Varför inte vet jag inte. Men där går ett skott ändå. Ja. De hinner få iväg den. Alvik har det tur igen och har man nya 14. Kan vi se så här långt att båda lagen har lite problem med den defensiva returtagningen. Ja. Missat skott här nu leder till snabbt uppspel för Skuru. Foul och 2 straffkast. Nina Sjögren, hennes första foul. Alvik Nietsjögren har en personlig foul. Och vi har 2 straffkast för Kajo Abiti. Ja. Missar andra. Ännu en offensiv retur. Bra spel. Det är Alma Elsnitz som hittar Louise Nyberg. 2 poäng. Deras första 2 poäng och 2 lyckor. Det är inledningsvis många fouls här. Tyder kanske på lite nerver. Det är en foul på Alma Elsnitz. Och det är första på henne. 2 nya straffkast. Alviks nummer 17, Eli Lindskog, sätter första. Och även andra. Kändes stabilt. Allmän sitt med bollen igen för Skurspel. Det verkar ha mycket boll. Leta passningar. Stora ytor under korgen. Men vi har turnover. Nummer 12 i Skuru. Alice Gustafsson trampar på linjen. Alviks boll från sidan. Vi kan se att Skuru vill kliva upp lite högre än vad Alvik vill göra och försöka få press på Alviks guards så att de inte kommer igång och släpper runt bollen. Där är vi 3 från Alvik. Defensiv retur och så vänder Skuru spelet som tyvärr resulterar i en boll för Alvik. Ja, och det är helt i linje med vad coach Mats Efting sa i början. Han hejar på att man ska ligga högt uppe på banan. Kanske inte primärt för stormboll utan tvinga till dåliga pass. Ja, en bra attack från
13 i Alvik. Det är Thea Fischer. Och Skurus Alicia Gustafsson begår foul. Och två straffkast för Thea. Alice Gustafsson bytte ut och Emilia Jonsson bytte in för Skuru. Första sitter. Vi har 5-3 för Alvik. Tia Fischers andra straffkast. Missar. Men offensiv retur. Ja, de har fått flera chanser nu i anfall. Som du sa så saknas det lite i den defensiva uttagningen. Jag kan tänka mig att det är någonting som coacherna kommer ta upp med sina lag. Definitivt. Utblockeringen känns ju som en viktig del här. Att behärska. Har man inte bollen kan man inte anfalla. Nej. Bra försvar av Alvik här som stänger allt i princip. Knapp en tid nu. 6 sekunder kvar på skottklockan. Det är skott här. 4 kvar. Lite stillastående. Och foul av Alvik. Det var ju en sekund kvar på anfallet innan foulen begicks. Ger Skuru 14 nya sekunder. Nu sa vi det. Foulen var på nummer 13. Thea Fischer. Där har vi en trea. Ja. Offensiv retur igen. Attack från Alma Elsnitz som blir foulad och får två straffkast. Thea Fischer för sin andra foul. Nummer 13 byter just därför. Myre Senius byter in för Alvik. Alma missar första. Och andra. Men jobbar till sig bollen. Återigen brister i defensiva uttagningen här. Ja, Alvik har lite tur på bollen. Blir lös och hamnar på en Skuruspelares fot och Alvik får bollen. Då har vi faktiskt en variant. Tre framme och pressade från Skuru. Ja. De går tillbaka till mannen då. Ännu en attack mot korgen och ännu en foul. Emilia Jonsson gör foul. Nummer 8, Hanna Stone i Alvik ska skjuta straffkast. Missa första. Sätter andra. 6-3 till Alvik. Det känns fortfarande som det är lite ställningskrig och inget av lagen vågar släppa lös riktigt. Nej, precis. Och det är väl en tydlig matchbild så här i början. Alvik hand på den bollen som går ut 7 sekunder kvar på anfallet för Skuru. 7 sekunder kvar på skottklockan. Almesen med bollen. Attackar baseline. Det är få till ett enkelt skott. Man ser ändå att Alvik försöker komma över och hjälpa tidigt när Alma har bollen och vill attackera. Men nu var Alma kall och väntade tills hjälpen försvann och så gick hon upp och lade i 2-5. Smart läst. Ja. Och leta här tills vi kvar på skottklockan här. Det kommer en attack. Mm. Som inte resulterar. Kamp om bollen. Skuruspår. Och ett byte i Alvik. Tova Sabel byter ut. Och Emily Erlandsson kommer in. Man letar boll ute. Skjuter 3 poängare. Och Alviks boll från Bergsland. Byter på gång i Skuru. Fy
Felicia Holmlund in och nummer 5 Louise Fromell Norberg som får gå och sätta sig och vila. Vi har ett skott utifrån från Alviks som sitter. Det är Minette Sjögren. Snabbt uppspel, en bra passning, kan tyvärr inte lägga i bollen, men offensiv tur. Alma Elsnitz får bollen igen. Men tredje försöket, så är det nummer 18. Felicia Holmlund som får lägga i bollen. Än en gång flera offensiva returer och så resulterar det 2 poäng. Vi har en igen match nu, 8-7 för Alvik. Skurusboll från base. Ja, båda lagen har ju stora trupper i den här årskullen. Skuru har 34 spelare i den här årskullen. Och Alvik har drygt 40. Ja. Det är starka föreningar i årskullen. Det är bra spelat! Där hittar vi ett fint screen nummer 6. Blir helt fri och lägger i bollen. Och hon heter Kaja Avati. Och Skuru går förbi nu i ledning. 1 poäng, 8-9. Där har vi en attack på Skuret, han har en defensiva utur och vänder spelet. Det var klokt att hon passade tillbaka, det var ju så långt kvar på skottklockan. Hon får tillbaka bollen, Alma testar en trea. Missar och Alvik tar hand om returen. Det känns som Skuret har lite snabbare tempo på just den här uppspelen. Ja, just där. Varför du säger så visar Alvik att de också kan springa. Bra avslut av nummer 21, Minette Sjögren. Återigen missad blockering i försvaret som ger Skuru bollen igen. Alma Elsnitz skjuter, bollen går ut och det är Alviks boll. Hon tar ju bra beslut och skjuter nära korgen, men hon har ju missat en hel del nu, men det kommer nog se annorlunda ut i andra halvlek. Ja. Det känns som att man får spela den här första halvleken och så komma in i det hela och sen så, eller kanske till och med första perioden. Oj, fin drive. Jajamän, nummer 10, Myrin Resenius från Alvik. Finger roll. Karl Mänsens igen. Det är där hon vill ha dem. Ja, mycket fin stopp, skott, klockan. Snyggt. Där var Alvik lite senare, det var ingen på henne riktigt. Man kan lite se sista minuten att någonting, det börjar släppa lite grann. Matchen börjar öppna upp lite grann, med lite mer fart. Spelarna vågar lite mer. Definitivt. Rolig match än så länge, fartfylld. Det är många drives. Malvet. Och Faus. Malva Lorentzon gör en drive. Ska skjuta 2 straffkast. Paulen övergås av Emilie Erlandsson, Alvik. Och här är vi en timeout. Nu har inte jag se vem som tog den. Ja, det är väldigt högt tempo i alla fall. Ja, Alvik som har begärt en timeout. Kan vi gissa vad de ska prata om? Ja, det är, min första gissning skulle vara defensiv utblockering. Ja. Och sen så tror jag också att de kommer prata lite med att det är lite för stort utrymme för Alma Elsnitz. Exakt. Hon inte skjutit i alla bollar, men hon får många öppna skott. Nu gör hon det väldigt bra så hon kommer till de här lägena, men det gör ju också att jag tror inte att Alvik har råd att släppa dem hela tiden, för att det kommer bli högprocentiga skott för henne. Ja, det kommer att svida lite längre in i matchen. Man kan också i Alvik, tycker jag, vara på lite tidigare i försvaret så att man inte väntar tills de kommer till offensiv trepunktslinje, utan man har hela banan på sig att stoppa. Och är man uppe tidigare kan man sänka farten något. Det var lite det som Kalle sa, att de vill ju egentligen komma upp, men de blir ibland lite passiva ändå, fast de intentionen är att komma upp lite högre. Ja, och det ställer ju en del krav på spelarnas kondition. Ja. Nu är vi tillbaka i match. Vi har
Malva Lorentzon som ska skjuta två straffkast. Skuru en poäng ner. 12-11. Det där, det är bara att sudda bort och glömma och sen så tror man på nästa skott. Japp. Ja, det var bättre. Ja. Alvik på defensiv retur. Det är bra rörelser mot korg. Bollen lite grann stilla här nu. Alvik har 10 sekunder på sig och avsluta. Alvik är stark, men ingen går inte in i korgen. Och här vänder Skurubollen igen. Full fart och det är Alma Elsnitz från egen korg hela vägen över. Hon är uppe i 6 poäng nu. Ja, där måste Alvik vara med och stoppa tidigt. Ja. Hon sprang i princip hela vägen från egen korg. Och gjorde poäng. Alvik har bra cuts mot korgen. Fritt skott utifrån. Bra returtagning också. Alvik får den igen. Jobbar fram de 2 poängen. Tova Sabel, 2 poäng. På rätt plats, på rätt tid. Jajamensan. Vi har bra rörelse i Skuru. Stannar bollen lite grann på topp här. Ny attack. Alma Elsnitz, 2 nya poäng. Väldigt bra drive. Hon är svår att stoppa där. Ja, och där tror jag att Ali måste försöka komma lite tidigare och hjälpa till. Försöka verkligen stoppa ett spel. Sen komma lite tidigare och hjälpa så man tvingar fram ett annat beslut. Bra spel. Bra cut, bra passning. Minut Sjögren. Katta på korgen, blir helt fri. Får en snygg pass. 2 poäng. Det gör Alvik väldigt bra. De har bra spacing. De kattar till korgen med bra timing. Och med passningen så blir det poäng. Och också inte bara ha rörelse för att man ska röra sig, utan man rör sig verkligen för att man vill ha bollen. Där har vi Alma Elsnitz igen och det är en 3-poängare. Nu har hon gått loss. Upp i 11 poäng här. Ja, då var första halvleken slut. 16-18 till Skuru. Jämn och bra match. Många poäng, bra chanser. Ja, ny möjlighet för coacherna att göra små förändringar kanske och nu har vi pratat mycket om vad vi tror att Alvik gör, men det är ganska klart att man måste försöka få lite stopp nu på Alma Elsnitz som har gjort 11 av deras 18 poäng. Hur är det egentligen och kan man förändra en match så mycket som man skulle kunna önska under en match? Nej, och det här är unga spelare och det är final och man är så man, egentligen så är det väl någon liten förändring. Här är väl kanske en förändring man kan prata om. Kanske på till mycket fler. Sen är ju att entusiasmera och berömma och få dem att lite som jag tycker att matchen har hamnat. Det var lite tveksamt och lite krampaktigt i början, men nu tycker jag att båda lagen har öppnat upp och vågar springa och de vill ju, båda lagen vill ju spela snabbt. Och det tycker jag vi har fått sett här. Nu har Skuru varit lite bättre på det än Alvik. Samtidigt tycker jag att Alviks 5-5-spel när de inte får snabba uppspel är riktigt bra med bra rörelse och bra bollförflyttningar. De har haft en del fina kombinationer. Ja, det känns som att det man har tränat på kan man ju sätta i spel här, men ingenting annat egentligen, utan det är det som man har i gameplan som man kan försöka göra på ett bra sätt. Ja, så är det ju på alla nivåer. Man använder det man har tränat på. Kloka ord från Åke Berlin. Andra perioden här nu. Ja. Ska titta lite snabbt och se om vi har några inga med några större foulproblem. Vi har nummer 12 Gustafsson som har 2 foul i Skuru. Och ingen som har mer än en foul i Alvik. Ja, det var bakåtspel här. Så det blir då Skurus boll vid sidan.
precis samma laguppställning nu som inne. Fram på sidolinjen. Alviks bollsida. Ska vi se om man får till någon förändring här nu i andra. Pepper vill röra bollen. Nu är det 6 sekunder kvar avslut. Vi får en trea, Alvik. Bra skott. Offensiv retur. Och 2 poäng. Minett Sjögren. Man tittar lite på statistiken, kan man ju se det som vi har pratat om, att ta hand om returtagningen. Vi har, Skuru har just nu 7 offensiva returer och Alvik har 5. Vilket är en siffra som är antagligen högre än vad coacherna tycker är bra. Ja. Eller självklart är man nöjd med en offensiva returtagning, men missnöjd med en defensivare. Det var viktigt. Skjut och missar, men Fager retur ligger i den. Väldigt starkt. Vi sitter det 2 poäng på Skuru. Ny trea från Alvi. Där har vi poäng av nummer Tova Sabel, 3 poäng. Fortfarande jämn och bra. 20-21. Man letar på toppen här. Nu ska du titta efter attack. Almet. Oj. Stark. Det är starkt att få i den mål, för jag tycker att det är ett bra försvarsspel länge. Försöker stanna mellan sina anfallare och korgen, men det räcker inte där. Det är många bra attacker från båda lagen. Ja. Även om det ligger en spelare på och har kontakt, så är de väldigt starka att gå vidare. Då har vi andra foul på Alma Elsnitz och hon får vila lite grann. Nu ska det bli intressant att se hur Skuru löser anfallsmässigt, och mycket har handlat om Alma. Ja, undrar vem som ska ta upp bollen nu. Hon har ju levererat hälften av deras poäng än så länge. Och har varit 50% på 2 poängs försöka. Steg fel, Skuru. Ingen större förändring i matchbilden än så länge. Båda lagen är energiska och vill mycket. Alvik letar. En attack, tuff attack, offensiv uttagning och en foul på skruvspelare. Bra val, vilket vill jag ha, lösa bollar. Gå in på offensiv retur. Ja. Mikaela Westblom tog den returen, försöker lägga i och blev foulad. Och Skuru begär en timeout. Ja, det gick bara 2 minuter i princip här. Ja. Om vi tittar på returtagningen, så har, som jag sa, så är det, Skuru har 8 offensiva returer, vilket man självklart tror jag är nöjd med, och Alvik är lite missnöjda med det. Ja. Samtidigt som Alvik också har, Alvik har 6 offensiva returer, vilket de är nöjda med, men inte Skuru. Och i slutändan tror jag det kan bli den som får ordning på försvarsreturerna och håller bort motståndarna därifrån kommer få en stor fördel. Och inte tillåta flera skott i varje anfall. Precis. Det är kul att det är så jämn match här nu i finalen i Final Four. Ja, och vi hade ju faktiskt en jämn match till slut i finalen innan i pojkar U15, där Fryshuset till slut vann, men och sen ledde stort i halvlek och Solna kommer igen, och så blir det, och det är det man vill se, jämna tuffa matcher. Ja, det är både utvecklande för spelarna och roligt för publiken såklart. Ja.
Alviks nummer 19, Mikaela Westblom, till straffkastlinjen. Får två försök. Som Alvik har en bred trupp där många är jämnbra. Vilket man kan ha fördel av. Ja. Men om vi tittar på det hela så kan vi se att Skura har gått runt på 10 spelare. Och Alvik har gått runt på 8 spelare. Oj, ja. Motbevisade jag just då. Där har vi bra försvarsspel. En stulen boll. Och attack och 2 poäng. Av nummer... Tova Stapel, nummer 14. 2 poäng. Starkt. Vilket innebär att hon är bästa poängplockare just nu i Alvik med 9 poäng. Och det är snabba vändningar och det kanske går lite för snabbt ibland. Många turnovers här, men... Ja, men de vågar i alla fall. Ja, det är viktigt. Om man inte kör tillräckligt hårt så tappar man inte bollen. Å andra sidan så kan man inte heller utvecklas. Nej, det är mycket det handlar om. Våga försöka. Och bra spel. Bra rörelse mot korgen och en ypperlig passning. Ja, Malva Lorentzson passade. Väldigt snyggt. Alvik attackerar och passar av. En andra drive. Och foul. Anna Stone till straffkastlinjen för Alvik. Ja. Man kan säga att det var en drive som Skuru hade kontroll på. Man tvingar fram ett tufft avslut. Där kanske man ska försöka undvika att slå eller försöka blocka bollen. Ja, det kändes ändå ganska stressat och låg procent på just den driven. Ja. Men nu var det foul och vi har 2 straffkast. Där första går i. Alvik tar tillbaks ledningen. Ja. Andra kastet. Som också sitter. Härligt. 26-24 nu. Alvik upp med 2 poäng. Nu har vi Alma Elsnitz tillbaks också. Ja, hon har vilat färdigt. Får bollen direkt här. Och fall. Det känns som att man är medveten om just Almas roll här som har försökt spela ganska hårt på henne. Det renderar i en foul för Anna Stone. Och det var hennes första foul. Och den här gången drabbar nummer 3. Det ser ut som Hanna Stone i Alvik försöker neka Almensis bollen. Ja. Hon behöver inte hjälpa så mycket utan hon är hela tiden på och nekar boll. Intressant. Ska vi se hur de andra, för nu lyckas ha lite mer, måste någon annan kliva fram. Man lyckas få in bollen i Skuru här. 2 poäng. Men det var någon som klev fram på en gång. Hanna och Pugin. Alvik med boll. Attackerar. 2 nya poäng. Nu byter de poäng med varandra. Ja. Emilie Erlandsson. 181 centimeter lång. Ja, Almensis driver och passar av. Där ser man då tydligt det som Alvik vill göra. Att man spelar tufft på Alma. Och så hjälper man tidigt. Fantastisk passning. Wow. Från nummer 14. Tova Stapel passar fram. Ja. Kuminett Sjögre. Härligt utsikt. Bra timing. Och det är det där som Skuru och Alma letar efter. Det är hennes 13:e poäng. Ja, från samma position. Höger armbåge. Hanna Stone passar av den. Vi har en extra pass. Skott från baseline som blir en foul. Skurus nummer
14 faular. Olivia Halle. Och vi har... Två kast för... Vem är det? Alex nummer 13. Ja. Pia Fischer. Här har vi byten i båda lagen. Jag såg att nummer 17 Lindeskog kom in för Alvik. Kan du se vad som hände i Skuru där? Allmänsist tvingade ett skott där framme. Alvik kort. Ja, det tvingade Alvik fram ett svårt avslut. Och det är väl det man kommer försöka göra nu. Ja. Eller borde försöka göra. Det är då för att spela med balans. Ja. Både fysiskt och mentalt. Ja, då har vi ny attack här nu från Skuru. Bra fart. Oj. Det var tufft under korgarna. Bra uttagning. Men passen går inte riktigt hela vägen fram. Första brytet. Johanna Stone här nu backade av lite grann nu för att inte hon skulle få en drive på sig. För Alma är ju så bra på att driva. Ja. Får se om det är en bra taktik. Bra försök, men också bra försvarsspel av Alvik. Fjärman läste den ganska bra där. Ja. Hon fick inte kontroll på bollen utan det är Skurus boll med 12 sekunder kvar på anfallet. Oj, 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 där! Hade Alvik tur. Var man lite senare reaktionen, det var helt, helt ja, fritt. Alla fem stod på raka knän. Ja, åt fel håll. Men det löste sig för Alvik och de har bollen. Leta ingångar här nu, Alvik. Har boll på baseline. Passar in. Och vi har en bra. Oj, oj. Med ryggen mot korgen. Nummer 12 i Alvik. Emilie Erlansson. 181 centimeter lång. Trångt ner på baslinjen. En svår passning. Skuru börjar timeout. Ja, Alvik har tagit lite kommandot här och leder med 5 poäng. Sista minuten har de tvingat Skuru till lite trånga lägen. Får se om de kan ändra på det. Jag tycker också att de har dragit ner på farten lite grann. Jag skulle önska att de fortsätter att pusha på för de var lyckosamma. Just nu. Ja, i så fall är timeouten i ett bra läge nu här. Ja. Ungefär mitten så att man kan få orka köra hårt även de sista minuterna. Det har varit underhållande hittills. Ja, det tycker jag. Jag kan jämföra lite grann för jag tittar mycket på damer U16 då. Där jag jobbar med en del anslaget. Och det, man har intentionen att försöka röra på bollen mycket, vilket jag gillar. Och är ganska organiserad när man spelar. Det är lite jämnare lag. Det har varit U16 så här långt matcher med där lag har varit lite... Man har haft storstjärnor. Varit byggt på en eller kanske två som har fått försökt och gjort det mesta.
den här lagen känner jag ändå igen, fast vi pratar mycket om Malmö Elsnitz, att de har ganska, jag tycker de har ganska breda lag båda två. Och därför tror jag att vi får se många fina kombinationer också. Ja, definitivt. Då har vi återigen ett läge här med offensiv resultatning. Hanna Stone tar bollen och ska lägga i den. Och precis när skottklockan går för det anfallet så blir det två straffkast. Och jag vet att Kalle Håkansson jobbar metodiskt med det här laget. Han har haft stort trupp väldigt länge, jobbar brett. Inte haft så jättebra resultat på tävlingar innan. Men han har jobbat medvetet med att bygga ett lag. Och nu kan han skörda helt enkelt från de goda insatser som han gjort tidigare. Klokt sätt att jobba med ungdomslag. Ja, oj, fint spel igen. Och två poäng för Sture. Louise Norberg, två poäng för Sture. Mm. Lite mer stillastående tycker jag för Alvik nu. Ja. Oftast resulterar det i att man inte får de här offensiva returerna. Det går lite snabbare nu när Skuru kommer upp. Ja. Bra bollsving, men tyvärr inga poäng. Jag tycker båda lagen spelar på liknande sätt. Ja, där kommer en fin rörelse mot korgen igen. Med två poäng av Emelie Aronsson. Som är uppe i sex poäng. Samma spel exakt igen av Skuru här nu. Och vi har då skott från straffkast. Och så är det en offensiv retur. Nu är snart andra perioden också slut och man borde få ordning på defensiva returtagningar. Ja. Skuru som vänder spelet. Ja då, det var en defensiv retur där. Ja, och Alvik kommer få... Ska vi se om de kan få igång sitt anfallsspel igen. Det blir snabbt. Oj! Den öppen till på en gång. Tova Sabel. En ny trea. Nu blir 12 poäng nu. Alma Elsnitz försöker svara på en gång, men det blir en uppkast. Nej. Jajamän, det är en Skurus. En foul är dömd. Ja, foul. Okej. Okay. Emelie Aronsson i Alvik. Det går foul här nu och det är Skurus boll. 14 sekunder. Nu känns det som det här kommer några viktiga sista 50 sekunder för Skuru. Alvik har ryckt åt sig 9 poängs ledning. Det vill man säkerligen försöka krympa lite grann. Ja, psykologiskt viktigt inför pausvila. Se vad hon gör där. En inkastkombination som är ett öppet bra skott, ja, men som inte gick i. Och bra läst. Så nära att det var en stulen boll för Skuru. Ja. Alma Elsen som tog skottet sprang hem och slog bort bollen. Ja. Emelie Erlansson igen. Ja då. Nej. Japp. Domaren bedömde som stegfel så de poängen gills inte. Annars tycker jag det var en fin move. Ja, det var domaren Sam Semanchani som blåste dem. Stegfel. Nu ska vi se. Spännande sista 30 sekunder här nu. Alvik i ledning med 9 poäng. Skulle du behålla bollen. Nu ska vi se om Alvik är redo här nu att ha böjda ben i försvaret. Så inte sker som skedde förut. Samma inkast. Nytt bra försvar. Ja. Samt försvarsspel av
Emelie Erlandsson som blockar Alma Elsnitt. Bra lugnat ner spelet här nu. Bra kommando sista sekunderna. Alvik försöker metodiskt spela runt. Attackerar. Inga poäng. Fem sekunder kvar. Alma Elsnitt på bollen. Sista sekunder här. Bra defense. Och där ljuder signalen. Ja. Det finns inte så mycket mer att göra, men jag tyckte att Alvik läste det sista, sitt sista försvar på ett bra sätt. Man visste att Alma ville ta bollen. Man kom över med två spelare och såg till att hon hamnade nere i hörnet. Ja, det var moget och bra beslut att det blir fast. 9 poäng upp för Alvik. Och vi går till pausvilla. Alvik Basket och Skuru. Ja, och vi har en ledning för Alvik med 9 poäng. Vad vill vi se från Skuru för att de ska kunna komma i kapp i andra halvlek? Ja, det finns två saker framförallt som jag tänker på. Dels att stoppa drives tidigt. Att man kommer från weak side och hjälper till att dubblera. Och det andra är nu, som jag tänker på, det är defensiv utblockering på hallarna. Och om man skulle titta på Alvik för att kunna fortsätta att ha kommandot i den här matchen, så är det lite som det är. Kontrollera returtagningen, ta hand om bollen och också tvinga fram svåra avslut för Skurus mest dominerande spelare, som är Alma Elsnitt. Och det tycker jag man har gjort. Man har gjort allt bättre ju längre matchen har lidit. Ja, man börjar bara. Man har en liten period när man inte riktigt var där. Och det är Alma Elsnitt att hon gjorde en hel del poäng. Sen får man grepp på henne i slutet av halvleken. Och det är därför man får det här lilla rycket. Ja, och det är den linjen som man måste förstärka och fortsätta helt enkelt för att lyckas. Ja. Men som sagt, jämn och bra match. Och det är kul att nu följa andra halvlek som börjar. Ja. Skur med boll, letar. En backdoor. Bollen går inte riktigt fram, man behåller bollen ändå. Det är 10 sekunder kvar på skottklockan, det kommer ett tvåpoängsskott. Där kommer Elsnitt ta offensiv retur. En offensiv retur. Där är vi igen. Ja, en bra drive. Alvik tar boll. Behåller boll. Alviks boll. Nu skriver vi högt igen, ja. Man löser det utan problem. Man tittar det känns mer som man kliver upp för att bromsa lite grann. Och sen så vill man kontrollera. Precis. Bra händer där. Nu har en stulen boll och attack av. Bra prestation av Alma Elsnitt som gör sina 17 poäng. Ja, nu får Alvik lite strul här med att ta upp bollen, men det går bra den här gången. Det känns inte som att Emelie Erlandsson ska vara point guard just nu, men hon tar av den rollen också. Ja. Ska vi se. Bra passning. Bra försvarsspel ändå. Ja, Skuru visa att de vill komma ut och dra upp tempot lite grann. Det gör de bra. De får tredje still i rad här, va? Ja, nu man tycker att man har läst av Alviks anfallsspel på ett bra sätt. Snitt pass över huvudet från Alma Elsnitt. Och på en gång, efter 1 minut 45 sekunder, så tvingar man fram en timeout från Alvis Kalle Håkansson. Ja, jag tror så här nu att han hade 9 poäng till godo. Han ville lyfta de övriga på bänken. Ja. Det blev en laguppställning som kanske inte behärskade den här lilla pressen från Skuru här inledningsvis. Nej. Tanken var god. Tanken var god. Sen är, och det är ju svårt. Sen ska vi ge cred till Skuru som har läst av Alviks anfall lite grann och vet den här vilken passning man letar efter. Man vill alltså röra bollen från en sida till en annan och sen komma kattande mot korgen och så hitta den spelaren.
som man har spelat på ett verkligen att ta bort den passningen. Det har man ju lyckats med. Jag vet inte om det är tre stycken bortkastade bollar. Ja, men det är ändå inte så farligt. Det är bara 4 poäng. Så det var 4-0. Ja. I ett svit här för vår styr. Jag tror mer att Kalle gick på hur tendensen får ett broms snabbt här för att man inte har kommit till skott på 4 anfall. Det här gillar jag nu. Kalle Håkansson ger samma 5 chansen igen. Ja. Riktigt bra. Bra ledarskap skulle jag säga. Definitivt. Istället för att man säger att nej, det här dög inte eller nu, och så byter man tillbaka de som brukar spela lite mer, vilket gör det svårt att man lyfter inte de spelarna som var inne. Ja, bra passning in här nu, men det blir uppkast situation. Pilen pekar i Alviks favör. Bra försvar igen av Skuru. Ja, Skuru har steppat upp nu det tiden här. Den såg hon lite sent och den var lite lång. Nej, då Alvik tur. Får tillbaks bollen. Ska se om hon får lite snurr på bollen i anfall. Ja, nu får det inte bli turnover till här nu, utan man vill ju kunna få en bra första pass in på det. Här ser vi en. Oj, den slog hon fint. En halvplanspress. Ja, nära. Här kommer en halvplanspress och sen så vet jag inte riktigt vad syftet var. Såg ut som en 2-3 zon efter den. Jag vet inte om det var meningen, men det förvirrade Alvik i alla fall. Ja. Återstår se här nu hur vi skulle försvara sen. Då ska vi se, då är 10 sekunder kvar. Och bra försvar. Bra spel. Alviks nummer 10, Myhren Senius. Blockade. Blockar, slänger sig efter bollen, räddar in den. Alvik kan anfalla. Ja, Kleton är tillbaka där. Som inte resulterar. Skuru med en attack. Och foul. Nummer 21 i Alvik. Minnet Sjögren faular. Hennes andra foul. Nummer 6 i Skuru. Kajo är vit till linjen. Sätter första. Upp i 8 poäng. Reducerar till 35-39. Andra försöket. Så bra ut. Lika säkert. Nu får vi till ett byte i Alvik här. Nu har vi en guard som byter in nu. Ja, en trepoängsledning bara för Skuru. Och på en gång ser man att där löser Alvik det. Lite darrigt när passningen går fram och 2 poäng. Ja, Minnet Sjögren. 2 poäng till i protokollet. Man får ett skott, bra skott utifrån som inte sitter. Alvik på. Det här var ju trångt. Ja, man får inte tvinga in en drive om den inte finns. Nej. Man hade haft fördel av att svinga bollen några gånger. Och då kommer lägena mer automatiskt. Man tittar på utespel här nu genom att svinga bollen. Attack, bra försvar. Svår attack. Bra försvarsspel. Jag tycker Alvig gör det bra, de tvingar dem mot baseline. Ja, och lyckas få dem att ta svåra vägar och nära baseline och under och bakom korgen. Ja, tvärtom, om man går mitten så har man ju fler valmöjligheter, jag tänker. Ja. Det gör de jättebra. Oj. Bra press på den. Ja, det var väldigt svårt där.
Det är lite ställningskrig nu. Ja. Som säger början final. Ja, absolut. Jag tycker att båda lagen har steppat upp försvarsmässigt. Oj, bra fångat. Två nya poäng av Nett Sjögren. Som nu är uppe 14 poäng och är bästa poängplockare i Alvik. Tufft under korgen. Tova Sabel får foul. Och vi har två nya straffkast för Kajo Avitti. Vi får till ett byte också. Nummer 12 byter ut. Alisa Gustafsson byter ut för Skuru. Och nummer 8 byter in. Tilde Bergvall. Skott nummer 2 för Kajo Avitti. Den här gången var det 2 missar. Alvitt här i turen. Man ser här, nu jobbar Skuru mycket, mycket mer aggressivt på främre planhalvan. Jag försöker jaga Alvitt nu. Man letar. Man får en drive. 7 sekunder kvar. Det blir en 3. Miss och Skuru till nu. Där tror jag att Skuru kan leva med att man får ner rörelsen på Alviks anfall och så blir det en 3 från stillastående som man har i turen. Alma Elfnis tar 2 returer och stoppar in den. Återigen defensiva returtagningen. Uppe i 19 poäng. Och det är trångt igen. Det är viktigt att man inte blir för ivrig utan vågar fortsätta släppa runt bollen i Alvik. Kan det bli lite stillastående? Ja, att man inte bestämmer sig i förväg om man ska gå hela vägen utan läser av försvaret. Ja. Så att man kan ta rätt beslut. Offensiv foul. Det var en rörlig screen. Okej. Ny Resenius i Alvik byter ut och inkommer Emelie Järnsson. Tack. Den här gången gick attacken bättre. Skuru tvungna att faula. En hård attack av Elin Lindskog i Alvik basket, 164 cm lång. Hon utökar inte Alviks ledning som är 5 poäng just nu, utan hon får ett försök till. Ja då. Jag satt den. Och vi har en 6 poängs ledning för Alvik efter halva tredje perioden. Stil av Alvik. Bra överspelat på första passningen här nu. Oj, där var det ingen som varnade. Skurus stal tillbaka bollen och då blir Alviks Tova Sabel tvungen att faula. Det gäller att prata med varandra inom laget. Ja, hjälpa varandra. Tala om att det kommer någon bakifrån om man inte ser. Och det var Tovas andra foul. Bra bollförflyttning av Skuru. Bra defensiv placering i försvaret här av Alvik. Av Alvik, ja. Man kanske tittar lite för tidigt. Hade behövt att släppa runt bollen en gång till för att få ett bra läge. Ja. Det behövs nästan alltid en extra pass. Stark move igen. Kajo Avitti 2 poäng. 44-40. Till Alvik. Se vad man kan hitta på här i anfallet här nu.
Ja, det, man kan, det är lite mer tveksamt nu i Alvik. Och trångt. Och ett nytt steg fel. Ja, det är, jag tycker bollen rör sig ganska bra, men sen har man inte självklara lägen alltid. Man börjar bra och sen någonstans fastnar en lite för tidigt. Och sen så känns som man har fått rörelse på Skurus försvar. Och sen är plötsligt så fastnar bollen och så hinner Skuru hitta positioner. Ja. Skuru tar offensiv retur men lyckas inte behålla bollen. 3 minuter kvar av tredje. Alviks boll från sidan. Bra inside. Inside pass på en cut. Där har vi sett förut. Nu är Skuru lite mer. Jag har lite kontakt på den som cuttar mot korgen och tvingar fram ett lite svårare skott. Det gäller att behålla skärpan hela vägen in här om man får kolla. Oj. Där hade Alma inte koll på sidlinjen. Och trampa på den samma. Så det blir Alviks boll. Där kom katten igen. Touch ut. Alvik får behålla bollen med 12 sekunder kvar på skottklockan. Vi ser vem som vågar avslöja. Oj, giftig passning. Attack. Egen retur. Oj. Stark av Tova Sabel. Tuff attack. Bra att kunna gå på den returen, få den att bli faulad. Vi ser vem som fick foulen. Ska titta här. Jajamän, sätter andra. Och efter han med Saber känner vi igen. Från herrlandslaget. Ja. Undrar vilken Saber det är. Alvik med bollen återigen. Ett halvt snabbt utspel, man lugnar ner. Det är nog klokt. Du håller bollen, letar. 3 poäng. Ett pengar som missas. Oj! Där läste. Oj. Trångt. Emily Erlandsson. Ja, hon hade ingen att passa till. Vanligtvis när man har attack då vill man att hela laget ska röra sig i harmoni med attacken. Så att men det skedde inte. Så att det blev tyvärr miss, men det var en timeout nu. Ja, det var timeouten behövs väl. Dels för att lugna ner spelarna men också att hämta andan. Samtidigt så är det väldigt jämnt så att man behöver nog samla in tupperna och prata igenom. Om man ska göra närmast 1.46. Det känns som att båda lagen har steppat upp lite grann i försvarsspelet vilket gör att det blir inte riktigt lika mycket öppna lägen. Men det måste man ju lösa anfallsmässigt. Ja. Och det är väldigt kul att se. För det är, när man spelar försvar så här som båda lagen gör med hjärtat. Då är det så viktigare för anfallarna. Ja. Och det är lite det som kommer vänta. De spelare som kommer med i ungdomslandslag. För det åker man ut och spelar ut i Europa så är det en intensitet som vi inte riktigt är vana vid. Det måste man kunna behärska. Precis.
bra att kunna öva på det redan på hemmaplan. Ja, oj, bra löst. Anmäl snett så när på snodan passningen. Ja, hon är överallt just nu. Ja. Tova Sabel med en bra drive. Emilie Arantron är bra retur. Offensiv retur, men ett steg fel. Ja, Hamadi Nefati, domaren här, blåser steg fel. Det är nu kvar av tredje. Almensis med bollen. Blir blockad. Bra försvar. Väldigt bra försvar. Och bra försvar tillbaka av Alma Elsit som sätter två poäng och blir fallat. Snabba ryck, båda håll. Ja, man kan säga att Skoja har fått stopp på Alviks anfall. Alvik har bara gjort 7 poäng i den här perioden. Och Skoja själv har gjort 12. Ja, det är viktiga sekunder här i slutet. Det gäller att inte hasta sig. Det var en drive och vi har en foul. Tilde Bergberg och foul. Fjärde foul på henne. Ja, hon får byta ut. Och foulen byggs innan attacken bedömer domaren, så det är boll vid sidan. Och man kan säga att nästa gång ett lag foulas så är det lagfoul. Det kan bara att det blir 2 straffkast. Erlandsson, 2 poäng. Offensiv tur. Oj, offensiv tur igen! Ja då. Ja. Det är bra, andra chansen, men här. 8 sekunder kvar, har man koll på klockan. Passar. 2 poängskott. Som inte går i. Bra skott i slutet här, bra läge som tyvärr inte går i. Vi har 46-42 till Alvik. Jämn och bra period här. Skuru kommer lite närmare. Och vinner faktiskt perioden. Bra jobbat. Ja, nu tror jag att det blir blir jämnt hela vägen in. Alvik hade ett övertag här inför den här tredje perioden, men Skoja har fått stopp på Alviks fina anfallsspel och har krigat in ett gäng bollar. Ja. Om vi tittar lite på statistiken så är det ju fortfarande har båda lagen problem med sin uppåkering. Alvik har tagit 11 offensiva returer. Och ska se, Skura har tagit 15. När det gäller att ta hand om bollen så har Skura 18 turnovers, alltså bort och förlorade bollar, och Alvik 17. Det är jämnt överallt. Returtagningen 34 returer för Alvik och 36 för Skura. Ja, och det spelar ganska bra matchbild tycker jag. Ja. På poängställningen. Jämnt och spännande. Kul. Kul, och det är nu det ska avgöras. Då lämnar domaren över bollen strax här för att inleda fjärde perioden. Där går klockan igång. Skuru med boll på topp. Man letar alternativ, kastar tillbaka till samma sida som man kom från. Och Skuru trampar utanför.
viktiga minuter här i början som sätter tonen och tar lite grepp här. Kommer det alla som en drive? Bra drive. Det är ett bra försök, men samtidigt tycker jag att det är bra försvar. Man tvingar fram något lite svårt. Ja, definitivt. Man kan säga att hon hittade väl inget annat alternativ heller, så att hon var lite tvungen att hitta på själv. Den defensiva, ja, defensiva tog jag Alvik. Oj, då kändes det att hon hade glömt någon. Ja, det vi har pratat om, offensiv returtagning. Eller rättare sagt, att inte boxa ut och straffa sig. Exakt. Skulle leta här. Man försöker hitta något där ute. Man har en drive med en sekund kvar. Ja, snyggt. Avmärksis igen. På slutsekunden här nu. Alvik med boll, man letar. Man får till en attack. Defensiv retur. Det blir en foul i Alvik. Hanna Stone får sin andra foul. Louise Norberg kommer in och Kajo är viktig betyder för Skuru. Skurus boll på baseline. Ja. Och det är Alma Elsnitz med bollen, sätter igång anfallet. Det är bra, bra tryck på bollhållaren. Och det sitter där och en osportslig foul. Oavsett om foulen är hård eller inte så blir det osportslig för att det finns ingen annan spelare framför. Nej, bra läst i försvar. Det var ändå rätt beslut. Ja, vi får två straffkast och blir bollen boll vid sidan. Alvik nummer 21 med ett högren. Ja. Sätter båda. Bra försvarsspel och bra straffkast. Uppe i 16 poäng. Lite en doldis. Ja. Det är bra från sig. Och där hade vi det Alvik letar efter. En snabb rörelse mot korgen, en bra passning. Det blev blockad faktiskt. Ja. Men Alvik får tillbaka bollen med Felicia Holmlund som utmanar Emily Erlandsson med sina 182 centimeter. Ja, bra, bra inkastvariant. Ja. Bra försök på korgen. Det har vi sett förut. Ja. Över hela planen. Alma Elsnitz. Reducerad, 46-50. Alma skjuter i sina 25 poäng. Ja, Emil Erlandsson med två skottförsök. Och där är vi, med den returen så har vi en så kallad dubbel-dubbel på Alma Elsnitz. 10 returer och 25 poäng. Härligt att se. Bra fight av Alvik som attackerar nu. Fast break. Ja då, det var bra läge. Alvik behåller boll. Efter några försök, några offensiva returer, så får man behålla bollen. Det var det 4 försök och 3 offensiva och sen blir bollen boll. Ja. Återigen, det som vi pratade om inledningsvis i matchen. Defensiv uttagning. Ja. Dags att få koll på det nu. Där har vi 2 poäng. Emily Erlandsson. Vem är det? Emily upp i 10 poäng. Hon har gjort väldigt mycket. Vi har lite.
Det här är lite intressant, för nu byter Alvik ut sina så här långt två bästa poängplockare. Tua Sabel och Minett Sjögren. Och ger chansen till en som inte har spelat förut. Jajamensan. Och bra försvarsspel och block av Emelie Allansson som pushar bollen själv. De har ett bra tålamod ändå i anfallet. Att ta för snabba beslut här. Det var en bra attack. Bra attack. Man gör det tufft för Skuru att tvinga fram en ett inkast under korgen, eller tvinga fram. Skuruspelaren får inte tag på bollen. Bra attack av nummer 17, Hilde Lindskog. Hon är tillbaka på straffkastlinjen. Nu känns det som att Alvik är lite aggressivare än vad Skuru är. De har tagit kontrollen här. Ja, vi får se när det... Och då började med bra försvar faktiskt. Där nere, ja. Block, egen retur och snabbt uppspel. Man brukar ju säga att försvar... Ännu en offensiv retur. Här pratar de inte riktigt om båda. Det var två Alviks-spelare som slet om bollen och det var ett stegfel. Ja, det är att kommunicera inom laget. Ja. Nu är det viktigt anfall här nu för Skuru. Där de behöver få bollen, men Alvik snor bollen igen. Det blir satt uppspel istället. Vi får behålla bollen här nu. Tålamod. Jag får attack. Och foul. Sara Håkansson kommer in från bänken. Stark drive på korgen och hamnar på straffkastlinjen. Snyggt. Lite för ivrigt försvarsspelare. Direkt med att bara ta en position och stå stilla så hade vi kunnat byta en anfallsfoul istället. Ja, man börjar känna av nerverna kanske. 5 minuter återstår av matchen. Defensiv retur, blixtsnabb vändning. Oj! Attack av Alma Elsnitz. Sara Håkansson som just sköt straffkast, sprang hem och faulade i sitt blockförsök. Två straffkast. Sex poäng för allmän snitt. Missade andra. Alviks boll. Hon har 11 returer och 26 poäng. Allmänt. Ja, de siffrorna kan vi inte klaga på. Nej. Jag önskar dock att hon hade involverat de andra lite mer i laget. Ja. Man har ju det ansvaret som poängkvar. Oj. Ta med sig laget. Drive av Kayo Aviti. Som blir faulad. Det blir lite problem för Alvik när Skuru väljer att sätta en 1-2 halvplanspress. Och man går i fällan. Och blir fångad precis vid halva plan. Och så blir man av med bollen. Precis det som Skuru siktar på. Ja, där ska man hitta, inte komma så nära försvaret. Kanske hitta en passning snett bakåt och så tar över den på andra sidan. Kan jag vite sätta första, sätter andra. Och man är nere i 4 poäng. Tova Sabel byter in igen. Då har vi det här igen och dess. Där sitter vi fast igen, det är samma sak. Antingen vända bollen eller komma och möta mitten så man kan spela sur där. Precis, men undvika hörnarna dessutom. Men den här gången klarar det sig med turnover. Så Alvik får bollen från baseline. Ja.
Här kommer den igen. Och nu vill lite samma som när kommer nu den. Ja, det var mycket bättre. Men det blir ett stressat Alvik som inte klarar av att få till ett skott. Det är att inte göra assist direkt från halva plan utan hitta nästa enklaste pass. Ja, andas om man har slagit pressen så ta ut det lugnt, andas lite och sen försöka få fram ett bra avslut. Hellre driva på korgen än att försöka skjuta i ett pressläge. Bra försvar av Alvik som dubblar i hörnet. Ja. Har vi kvar, vi har 8 kvar på skottklockan. Bra spel. Foul. My Resenius foular. Det är 2 straffkast för Skurus nummer 5, Louise Norberg. Och kan krympa. Krympa Alviks ledning först. Nu till 3 poäng genom att sätta första. Sätter andra och vi har en 2-poängsmatch. Spännande. Nu ska vi se, kamp om bollen. Bollen går fram, Skur attackerar mot den. Åter, vi har en helt jämn match. Coach Kalle Håkansson känner att nu måste vi prata om det här. Ja. Malva Rönnesson och Skur Rydeklund. Vi kan passa på nämna att det har varit en match om tredje pris. Som har spelats mellan Södertälje och BKR. Och där har vi Järva som segrare med 87-66. Vilket innebär att Järva tar bronsplatsen. Ja, grattis till Järva. Tredje bäst i damer U15-klassen. Jajamensan. I Sverige. Ja. Fyra och 14 kvar av matchen. 53-53. Precis där man vill ha i en final. 4-15. 53 lika. Vad tror du Kalle har sagt nu? Ja, han är nog lite... Eller hans största fråga är just att lösa pressen. Ja. Att kunna ha bollen i anfall och kunna komma till bra avslut. Just nu har han fastnat lite grann på egen planhalva. Det är hans största farhåga. Och vi ser poäng. Nej. Skuru sätter inte pressen utan spelar mamman nu. Det var bara taktik här att man hade ritat en pressbreak. Om inte vill utsätta dem för. Men det innebär att man inte stoppar Alvik utan Thomas Abel ser till att göra sina 16 poäng. Alvik i ledningen med 2. Viktiga poäng. Ja, bra försök i backdoor. Han får dock behålla bollen. 11 sekunder kvar på skottklockan. Mm. Moget spel. Ja. Två pengar av Alma Elslitz som missar det här kommer Alvik. 3-2. Man väljer dock att lugna ner. Det är nog klokt. Oj, döv. Lång tre. Men offensiv tur har. Men då är Lansson. Ska vi se vad domarna väljer att döma. Uppkast skulle jag säga. Nej. Man konfererar sinsemellan. Och domarna väljer att ge fördel till anfallaren. Det blir foul. Och Emily Erlandsson går till linjen. Och där tycker jag är bra att domarna går ihop och pratar. Och så
bestämmer vem det faktiskt är som har haft den bästa vinkeln och satt situationen på bästa sätt. Riktigt. En lärare som sänker båda. Och vi får se hur många... Vi håller upp på 12 poäng. Riktigt. Och 12 returer. Oj, ja. Och tre blockar, så den raden går inte heller att hacka. Där har vi en stil. Nu attack av Emily. En bra försvar. Uppkastsituation och skurboll. Ja, det var lite missförstånd här. När Emily drivade så kom en egen spelare mot henne på baseline. Ja, den måste man försöka läsa av och se hela plan. Inte gå i vägen för varandra, helt enkelt. Ja. Skuru, 10 sekunder kvar. Väljer upp putten trea. Viktigt skott. Alvik tar det tur. Man kan väl säga att det var en lyckosam timeout från Alviks sida. Man hade släppt upp skuret till lika och så har man gjort 4-0 på den timeouten. Och kanske... Härligt. Ännu en offensiv retur. Och ännu en. Oj, oj, oj. Det här kommer... Ja. Bollen går inte i, men jag tror i slutändan så har skuren inte råd att släppa så många. Jag har kört om det nu i hela matchen. Ja. Det är lätt att säga det härifrån. Desto svårare att genomföra på plan. Ja, absolut. Tova Sabel begår foul. Hon har 3 foul totalt. Det är Alma Elsnitz på linjen. Linjen. Ja då. Hon förvaltar sin chans på ett bra sätt. Och 28 poäng. 28 poäng. Värt att nämna igen. 28 poäng och 13 returer. Här kommer pressen på en gång och genast har aldrig problem igen. Då man dömer ett steg fel. Man väljer än en gång att sätta sig lite trångt till. 57-55. Alvik, 2 poängs ledning. Skuru med en tvåa. Som man missar. Men där Alvik tar retur. Och är på ett snabbt uppspel. Oj, bra händer. Nummer 5 i Skuru. Louise Nordberg snor bollen. Man lugnar ner anfallet här. Armen sitter bollen. Tittar till vänster vinge. Attack. Fri på korgen. Och vi har en match som är helt lika igen. 57 lika. Viktiga 2 poäng av Karajaviti. Och vi får samtidigt en foul. Och vi skurar har nu möjligheten att gå upp i ledningen. Ja, första gången på länge här nu. Ja. Och Alvik med boll. 1 minut och 5 sekunder kvar av matchen. Alvik har boll. Alvik letar. Ja, attack. Emily Arnason från baseline. Bra försök, men ingen på returtagningen. Det här är jätteviktigt för Skuru. Där tar man hand om returen. Man boxar ut. Och och det är här man vill. Man får chans att vända spelet. Kommer hela vägen in. Nu tillbaka på linjen där med ett snitt. Ja. Poängtalen visar 57 lika faktiskt. Missar första. Nu är det lite spänt tror jag. 46 sekunder kvar, 57 lika. Ett straffkast kvar. Och där tar skurledningen. Det är nu de går förbi. Ja, Tova Sabel byter den igen. Nej, Hanna Stone menar du, ja. Det är min sekt. Viktigt anfall här, man har chans att
får tillbaka bollen en gång till beroende på hur man avslutar. Om man avslutar snabbt eller inte. Man vill att inte göra det, man vill att ha ett strukturerat anfall. Tre poängs försök. Oj, Skuru för bollen. Turnover. Nej, ja. Håller boll. Det kunde varit en foul också. Teknisk foul. Oj. Där såg jag inte riktigt vad som hände. Nej, han var misstänkt med domslutet. Ja. Men det var i och med att domaren inte blåste en foul på avgångsspelaren så skulle jag hävda att bollen rörde en skuruspelare sist. Ja. Och kontentan var att ingen foul och att Skuru fick bollen. Jag tror att det är det som Alvis coach reagerar på. Ja. Det är otaktiskt i och för sig att den nu, men om man har en timeout kvar då kan man ju få börja på andra planhalvan här nu. Vi får se vad han gör efter straffkastet i skjutet. Ja. Men nu har vi en teknisk, nu har vi ett straffkast. Men alltså en teknisk fall på bänken. Ja. Nu ska man ju veta det att som coach när man står där nere och det är final och det är helt jämnt så är det är ett hyfsat adrenalin på slag där också. Definitivt. Sen måste man ju tänka sig för. Ja, man har ändå ansvaret. Men ja, någon gång har vi väl varit där också och typ lite för mycket om när domslut och då åker man dit. Det har aldrig hänt mig. Men... ja, det har hänt mig. Nu ska vi se, nu är faktiskt Skuru lite uppsving. Dels vet de en poäng, dels så ser de lite mer taggade ut medan Alviks bänk har ingen riktig go. Allmänsigt missar straff. Där, man får behålla bollen. Så det innebär att om nu Alvik får tag på bollen efter Skuru-skott så kommer Alvik har några sekunder kvar på att anfalla. Vi får se vad de väljer att göra. Vi väljer säkerligen att ta ett långt anfall. Vi har lagfoul. Allmänhetens attackerar. 10 sekunder kvar. Man letar. Skott från vingen. Från baseline. Och Alvik får det för sig detta skott. Men Skuru stilar och... Skuru vinner med en poäng, 53-58. Och vi ser under hela matchen i princip. Ja, tar ledningen i sista minuten. Vi ser ett lag som självklart är helt överlyckliga och ett lag som är förkrossade. Ja, det är basket. Sammanfattar vi kan i alla fall säga att det är två lag som har bjudit på fantastisk spänning. Verkligen. Jobbat för det här, kämpat. Någon måste ju vinna. Ja. Nu vet jag att du ska ner och utföra lite andra saker. Ja, du hänger kvar i sändningen. Ali Tabriz heter jag och Åke Berlin hade med mig som är kvar ett tag till. Vi har jag skulle bara säga att vi har Skuru som segrare med 58. 57. Och jag tackar mig. Yeah.
Då är vi alldeles strax samlade för en prisutdelning och för att hylla de här fantastiska tjejerna. Men innan vi gör det så vill jag be om er hjälp i publiken. Och det är att ni ger en riktigt varm applåd till alla de som gör den här helgen möjlig. Till Höglandet, Vätterbygden, Basket och alla som hjälper till. Stort tack till er!